hoppas ni mår superbra. Idag sitter jag här med Elin och Alex. Va? Det är jag som är Elin. Och vi är Elin. Ja, jag sitter här med min lillebror och min kusin Elin. Och ja, idag så tänkte vi testa glassar. Vi tänkte testa GB's nyheter 2018. Så att 2018. Så att ja, vi har massa olika glassar här som ni kan se. Ja, så vi sätter igång och testar dem. Första glassen vi kommer testa är den jag är mest taggad på. Och det är Marabou mjölkchoklad. Marabou. Och ja, det är då, det ser ut som en daimstrut fast den ska ha mjölkchoklad, eller? Ja. Så att vi sätter igång och börjar testa. Okej, den ser ut exakt som en daimstrut, eller hur? Jaha, det är väldigt stort. Min är choklad. Ja, vi får se hur den smakar. Den är god. Den är jättegod. Den smakar typ som daimstrut. Vaniljen i mitten då. Smälter mycket mer. Det är såhär chokladbitar i. Det brukar vara såhär. De är typ som daim. Fast daimen är ju liksom såhär daimkullor. Mm, det var jättegott. Okej, vi tänker att vi kommer ge betyg till alla glassar. Och ja, vi börjar med den här då som vi började äta först. Såklart, varför ska de? Det blir jättekonstigt nu. Men vi tänker att vi ger betyg till alla glassar som vi smakar. Så att jag ger den här en 4 av 5. Vad är ni? 4,5 av 5. 4 av 5 faktiskt. Ja, 4 av 5 ger den för att det, alltså den var jättegod, men den känns ju, den smakar alltså exakt som daim typ. Det känns som att du bara tagit en daimstrut och sen bara gjort en annan så här förpackning och sen måste bli. Ja, den smakar typ exakt likadant som daim, så det var lite tråkigt, men den var jättegod. Så den får 4 av 5 av mig. Nu ska Alex välja vilken nästa glass vi ska testa är, så att jag öppnar den här lådan. Eller väskan. Den heter alltså Solero Organic Juicy Peach. Så det ska alltså vara med smak av persika. Så att nu smakar det. Det är en konstig. Vänta innan den smakar. Den luktar ju asgott. Den luktar verkligen persika. Åh, den luktar. Den är ute nu på bakningen. Okej. Okay. Det ser ut som en gul pigelin. Okej, 1, 2, 3. Smakar ingenting. Det var fett god. Men det smakar inte jättemycket. Den här smakar gott. Sommar. Smakar iste. Det var asgod. Ja. Sån här smakar när det är soligt ute. Jag får lite sol tack. Så är jag mycket bättre. Det smakar verkligen iste. Men så ser ni att det är någon kräm i typ. Jag tycker inte det smakar så mycket. Typ pers, alltså det smakar, det är som persikokräm. Det var jättegod. Okej, poäng. Vad gör det? Ja, Alex börjar. 1 av 5. 1 av 5, va? Jag ger den 4 av 5. Jag tycker inte det smakar någonting. Jag ger den 4 av 5. Jag tror den är godare när det är sommar. Men den var riktigt god faktiskt. Alltså, och sen jag älskar att det är sån här krämigt men alltså, i. Men jag gör så här. Det smakar inte. Nej, men det är där i som smakar. Okej, jag ger en 4 av 5. Jag ger en 5 av 5 faktiskt, som är jättegod. Ja, jag tyckte det var så god, men jag ger en 4 av 5. Okej, den där förra glassen så smakar den här persikoglassen. Jag kommer lätt köpa den om en gång. Ja. För den var fett. Ja, men nu är det din tur väl, Elin. Så då öppnar vi lådan här. Eller väskan. Det här är alltså en Ben & Jerry's kaka. Vet de som vet med kakorna. Men med peanut butter kattsmak. Det ska alltså vara jordnötssmör. Eller? Ja, jordnötssmör. Okej, jag tänker så här att om vi alla tre öppnar varsin så blir det väldigt mycket slöseri med glass.
som vi kan ge bort till någon annan. Så att jag, vi delade på en. I fyra, oj jag råkar tappa. Ja. I fyra delar, så att nu så tar vi varsin och smakar. Mm. Den smakar väldigt mycket Jonas med. Den var god. Det ska bli god. Jag tänker att den fjärde biten som inte åt upp, tänker jag visa hur den såg ut inuti. För den har liksom så här jordnötter inuti typ. Den, nu ger vi poäng då till den. Jag tyckte alltså, jag tyckte den var god, men den var inte jättegod. Jag vet inte om jag kommer köpa den igen, men... Ska jag igen? Nej, nu är det din tur börja. Jag tyckte den var så här, smakade väldigt mycket jordnötssmak. Mm. Men jag ger den... 3 av 5. Ja, 3 av 5. Jag ger den också 3 av 5. Eller, jag ger en 2,5. Eller 5 av 5. Asgod. Va? Ja, den var svingod. Alla som han tycker är jättegoda tycker vi inte är lika goda. Och alla som vi tycker är goda tycker han inte är lika goda. Ja, men nu är det dags för nästa glass. Och nu är det min tur att välja. Så att vi dyker ner här i väskan. Jag tänker att vi är redan inne på spåret, så tänker jag att vi kör den här ekologiska päronsplitten. Okej, den ser ut som en vanlig päronsplitt också, fast den är mycket gulare. Gulare? Wow, det gick sönder, så att... ja, men vi sätter igång med smaken i alla fall. Smakar jättemycket päron. Okej, det var rätt god, men den har så mycket smak av päron som man mår typ illa av den. Alltså jag det är inte så att jag inte gillar päron, men det är så mycket smak av päron. Nej. Vad gör han? Allting mot en ny. Ja, men jag ger i alla fall poäng. Sån här så skulle jag ge den en 2. Men det är krämig också, som är såhär, typ vanlig vaniljglass, och det här var gott. Så jag ger den 2. Jag ger den nog också en 2, för att den krämig inne var god, men annars var den så god, för att den smakar väldigt mycket på handen. Mm, okej, vad tycker du då? 2 plus 2 is 4, minus 4. 0. Ja, is 0 plus mess. Ja, så tycker du inte den var god? Det är nog en årskursglass för allt. Glass. Nummer 5. Eller det blir 5 då. Och nu kom jag på att jag inte hade en glass hos mig. Okej, Magnum med mint. Jag tror att den här kan vara rätt god faktiskt. Om man gillar mint så kanske den är god. Oh no. No. Den doftar mörk choklad. 1, 2, 3. Oj. Oj. Vad ska man säga om den här? Den smakar after 8 väldigt mycket mint. Jag tror varför Alex inte tyckte om den, eftersom han inte gillar mint. Men ja, jag tyckte den var rätt god. Mm. Inte jätte, men jag får nog en ja, mig får jag nog, eftersom jag gillar mint, får en 4. Nej, 3,5. Ja, samma här tror jag. 3,5. Bra. Mjau. Alltså den var inte svin, jag kan säga en halv av 5. Halv av 5? Nej, alltså 0,5 av 5. Okej, okay, nästa glass är Elin som ska välja. Jag vill inte den här. Okej, okay.
brown smoothie dröm. Den här låter faktiskt väldigt god. Den är laktosfri också. Oj, min är helt smält. Jag tror alla sa det. Ja, min med. Oj. Åh, oh, herregud. Oh, jag hör sig inte smält. Jo, ser du. Men kolla min. Titta min då. Jag vill kolla. Ja, men. Ja, det var ju den jag smält. Bättre än inget. Att den är god. Hallon smoothie dröm. Det är väldigt olika hur folk äter. Elin är så. Elin är så. Jag är så här. Ja, det är så. Elin är så. Och jag är så här. Okej, okay, helt okej. Okay. Inte min favorit, men... smakar ju... yoghurt. Det smakar inte halvdå. Men då kommer yoghurt i botten. Nej, det jag ger en i alla fall en... alltså, det går ju att äta. Men den var inte supergod, så jag ger den nog en 3. Vad är ni? 4,5. 4,5. Alltså, 4,5. Jag tror jag ger en... det är ju bra! Ja. 4,5. Det kan vara god. Typ 2,5. Jag tyckte inte det smakar så himla himla. Nej, okej. Nu är jag som ska välja nästa glass. På stranden, hålla i handen. Hålla glassen i handen. Chilla på stranden. Käka glassen när hon håller din handen. Ja, nu skiter vi ner. Håll i handen i glassen. Och går rätt på Magnum, choklad och hasselnöt pralin. Bra. Då testar vi den här. Den här tror jag kan vara faktiskt ett god. Det är hasselnöt i sats. Let's go! Let's go! Få ont i tanden. Skriva våra namn i handen. Nej, sanden, stranden, stranden. Lyssnar på bandet. Dra ut tanden. Med banden. Med banden. Skriver våra namn i sanden. Med handen. Alexander. Jag kollar på den fina randen. Okej, den smakar exakt som 88. Vi tycker ju den här. Åh, det var det jag fick. Inte exakt. Typ. Kanske. Den var helt okej. Jag ger en 3 den här också. Jag ger också 3 faktiskt. Den blir snabbt man tröttnar på, men den var ju god. Okej, nu har vi 2 glassar kvar här. Det är om så här. 3,5. Okej, nästa glass. Nu är det bara 2 kvar, så att nu får du välja, Alex. Intense dark shaking chocolate made with 70% kakao. Det här är alltså Magnum Intense Dark. Det är så mörk choklad. Det står 70% kakao. Och det är mycket, va? Vi får se hur det smakar. Det finns inte typ någon sån här klassik. Och det är Magnum mycket. Nej, lukta på den. Det luktar inte bra för natt. Det luktar nyttigt typ. Magnum. Okej, men. Vänkar upp. Jag tyckte den där var inte så god, men det är ändå för att jag inte gillar mörk choklad. Om man hade gillat mörk choklad som typ mamma, pappa och farmor då kanske man tycker den är god, men jag tyckte inte den var god. Så jag ger den en 1. Eller 0. Jag ger den nog en 1 för att alltså det smakar väldigt mycket som en kaka. Jag tycker jag ger en 2,5. För de har inte svårt. Ja. Okej, vi har en glass kvar. Så nu men den ska man välja. Ja, du kan visa upp den nu. En. Det är tråkigt. Vad heter den här? Okej, sista glassen tycker jag att vi borde ha lite stämning så att glajna på. Solljus. Och musik. Thank you.
så ja. Sen så här rocket. Hallå. Oj. Det är så blika där sen. Okej, då kör vi. When you want to get off the darkest ground. Det ser ut som den här som luktar på den. Den högst upp. Okej. Vi take the rocket and fly to the fly in my pocket. And locket. Och vi sätter för det locket. We take the rocket, stop it in my pocket, and take locket and snurr it on the pocket. 5 rap roll. Jag tycker också 5 av 5 rocket in my pocket. 5 av 5. But is it from locket? It's from locket, you know. 5 av 5 rocket. Mm. Mitt namn är Samir Badran. Okej, okay, det här. Det glassen rockar ut här. Jag ska bara dela ut glassen. Okej, okay. Okay, nu får vi själv bort. Elin kommer från golvet, eller? Okej. Okay. Det här var då alla GB:s nyheter som vi testade för den här videon. Det fattas 2 eftersom de inte släpps än. De släpps i april. April. April, dumma sin. Jag kan lura dig bara. Vi visar vilka vi tyckte var bäst och vilka vi rekommenderar. Ja, ni kanske inte tycker likadant som oss, men ni får ni se vilka vi tyckte var bäst. Och ja, om ni också vill testa så finns de typ överallt att köpa. Ja, eller? Mm. Förutom på Ica i Åtvidaberg. Och på hästen. Vad? Men det är inte hästen. Ja. Men alltså, tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att gå ner i bion och klicka in till min webbshop där ni kan köpa min merch. Ni kan bland annat köpa popsackets, som när man sätter på mobilen som man kan hålla så här. iPhone case. Alltså mobilskal. Såna här. Planscher som ni kommer få min autograf på. Och en. Och så finns det massa tröjor och t-shirts och sånt. Men Alex, vad är det du brukar säga? Join the hardest merch in the game, Tios. 50% rabatt. And see you next time. It's everyday, bro. Peace! Okej, det är inte 50% rabatt, men... Jo. Vad? Nej. Sina rabatt. Thank you, Stefan Löfven. What? Okej, tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att äta mycket glass i år. Och glöm inte att likea, gilla, prenumerera. Vad ni nu vill göra. Så hörs vi i nästa video, eller hur? Mm. Hej då! Hej då!